gillar dig. Du gjorde det här. Du flyttade på dig. Carl Lindgren ut. En sekund. Ja, men jag hade den här. Jag var inte nära. Jag var inte nära. Han gjorde så här. Lång och lång fast. Du öppar det och ser ut som det där. Då är det. Fan. Oj. Are you sure? I always watch myself. Okay. Yeah.